Välkomna hit till digitala människan. För 3 år sedan så gjorde vi den första delen av det som nu har blivit en tredelad serie om den digitala vardagen. Den här gången har vi fokus på individen, på människan, personen som kommer möta det digitala. För någonstans är kärnan för att förstå den digitala transformationen antagligen att förstå individen och våra beteenden. Och det ska vi göra idag med en massa olika infallsvinklar. Så vi har ett gäng spännande talare som kommer ge kortare inblickar på deras specialområden. Och vi har valt föreläsare idag som är visionärer, som är möjliggörare och framförallt som brinner och har en passion för just det de är så duktiga på att prata om. Och vi vill väcka ett gäng tankar, vi vill skapa en del insikter och just att sätta individen i centrum och se hur vi har förändrats och vad som förändras runt oss som individer just när det gäller den digitala utvecklingen. Så välkomna hit till den här dagen och den digitala människan. Lite praktiska saker. Toaletter finns på utsidan. Vi ligger 5-10 minuter sena idag. Så vi kommer försöka hålla igång tempot ganska mycket. Det finns ett wifi. Det har ni säkert testat att koppla upp er på. Inget lösenord krävs. Och om det är någon så att ni twittrar eller instagrammar härifrån så är hashtaggen DigHuman. Och bara kort vilka vi är. Vi har ett koncept som heter Social by Default som helt enkelt utvecklar och utbildar och arbetar med strategiskt med sociala medier. Och de vi är då jag, Deeped Niklas Strand, som kom från en byrå som heter United Power, och Sara Larsson Bernhard som kom från Knowit. Och ni får prata med oss i pauserna lite. För nu måste vi köra.